ska ni se mina Messi skills. Fy fan vad, fy fan vad dålig du är. Jag är Messi. Sluta filma annars så slår jag dig. Nej, jag vill inte sluta filma. Nu ska du få. Jag heter Erik. Vad ska du göra? Jag ska få känna hur det känns. My name is Erik. Jag tar det.